Samuel, varmt välkommen till ÖSK. Tack! Hur känns det här? Otroligt roligt. Bra chans och roligt att vara. Vad var det som fick dig att välja ÖSK? Jag såg ÖSK som en klubb med samma typ av ambitioner som mig. Vill jag ta sig framåt helt enkelt. Du var ju här på provspel för ett tag sedan. Vad fick du för bild av klubben och laget under den tiden? En bra bild. Bra tränare, verkar som en bra stab. Bra lag, sköna spelare och både på planen och vid sidan av planen egentligen. Hur har kontakten med ÖSK sett ut efter det? Den har varit lite till och från, men ändå, nu är jag här och det är jag glad över. Du debuterade ju i Superettan när du var i VSK och sen har du varit i AIKs akademi. Ja. Hur ska det nu bli att ta steget till seniorspel fullt ut? Det ska bli kul. Vi har känt att jag behöver det för att ta mig vidare i min karriär också. Det ska bli roligt. Utvecklande. Och klubben har ju en tydlig målsättning om att ta sig tillbaka till Allsvenskan. Hur känner du inför det? Som jag sa. Jag har ambitioner om att bli bättre. Och om klubben vill ta sig uppåt så kommer det påverka mig positivt också. Vi är på samma spår. Återigen Samuel, varmt välkommen. Tack.